Hur länge har de där lagrats? Ja, den här är från förra århundradet. Det är från i fjol då. Ja. Smakar det bra? Mm. Du, det var jättegott. Ja, blommelg är den favoriten där. Faktiskt. Men det var kul att se liksom både get och ko. Ja. Och att det görs allting här i liksom... Ja, jag skulle hälsa från Gertrud. Jaha. Är hon din maka? Nej, hon har fyra ben. Okej, okay, så det är hon som är producent, alltså, eller ursprunget där. Vad sa du? Jag tänkte göra att du skulle på LRF-möte ikväll. Ja, det var ikväll där jag. Åh, herregud. Vi började 95. Och då var vi tre getbönder då. Göran Myhr och Rune Backén. Alltså jag då. Det var bara typ alltihop. Far och mor hade ju getter. Farfar och farmor. Morfar och mormor. Flera generationer getter. I den här byn fanns det nästan 200 getter på 60-talet. Ja. Och då var det en från Frösön, Ostkalle, Kalle Jonsson, som köpte den mesta osten. Och Konsum köpte ju ost också. Men nu är det de som kommer hit. Det här är en kaprin. Gett. Och det här är en britypp som är omogen. Än så länge. Och den är på komjölk. Det här är en kryddost. Och den är på komjölk. Och så är det kumming i den. Det är en hårdost. Och den på ko. Ja. Det här är en blandost på ko och get. Ja, det här är ju blåmögel. Det är också på ko. Det här är filomi. Mm. Och så är det mynta på. Jaha. Nu ska jag ta lite sånt här då. Pulver. Här är blåmögel. Hårdottar, och så är det lite blandottar, och där är det get, och så är det bi. Det är ut på geten nu snart. Som tur är nu så blir det nya snart. Det är ingen värme här. Det är, men det är lite torrt. Nu håller jag på att forma det här. Matan då. Det är lite. Det är lite olika varje gång här. Nästan olika. Jag skulle hälsa från Gertrud. Hon har fyra ben. Jaha.
du får hälsa tillbaka. Ja. Den där fjällomi nu, den steker man ju äta nästan enbart. Med någonting till då. Ja. Men annars är det på macka. Ja. Ja, när man har finkaprin är ju den populärast. Och sen är blåmögel då. Och ibland så gör jag ju den där klassiska getosten. Och den är ju lite farlig då. Den är opastoriserad. Kan man använda ostgivel om man äter din hårost? Ja, det går bra om man är riktigt envis. Ja. Vad säger norrmännen? Kommer de hit? Ja, de handlar allting. Ja. Och de älskar din ost där också? Ja. Jag vet inte om de stödköper eller. Mm. Men bästa mjölken är innan den kallnar första gången. Sen blir den bara sämre och sämre. Och då har den ett eget försvar mot bakterier också. Men det kommer bort när den kallnar. Mm. Vem är den mest kända person som har varit här inne och köpt ost? Ja, kalla de här skidåkarna. Ja. Många skidåkare. Ja. Och så vet jag ju inte vilka som är in. Nej. Jo, det var den här med kryddor. Då tar vi... Det var höjda sidan. Och så sen då, ja, då var det väldigt tveksamt. Men den var ju god och så hon köpte den då. Och sen så kom hon. Ja, då skulle hon ha den där osten med skräp i. Du förstod vad han menar? Ja, det var det. Det var väl kumming eller oregano eller sånt där. Och så basilika. Ja, jag hoppas att någon hittar på att fortsätta med sånt här. Och att de gör det med glädje. För det har jag haft. Mycket glädje här. Ja. Har du haft några praktikanter här? Ja då. Ja. Flera. Till och med schweizare, fransmän, holländare har varit här. Och norrmännen. Ja. Men det var kul. Det var väl lite bak för dem här. Men det var det här i alla fall. Ja. Och svenska då. Ja. Hur länge till tror du att du fortsätter? Får man fråga det? Du får fråga det. Men då kan jag inte svara. Nej. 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 Men hoppas bra tag till. Ja, så länge man är pigg. Ja. Klarar det. Du ser kunderna vad trevliga de är. Verkligen? Ja. Mm. Och du skojar med dem? Ja. Och roligast är det när kunderna, de står här själva samma tid. Men när de börjar prata med varandra, det är roligt. För då brakar det löst. Det är trevligt. Ja. Ja. Vi brukar buffera åt säten då för i midsommar. Och så är vi där då tills i mitten på september, så där. Ja, då är det många som är hemma. Till och med från Wien och Tyskland är de här bufförer. Så det är himla internationellt. Så det är roligt. Det var... Och så är folk härifrån då. Det är en tradition som har hållit på väldigt länge. De hade ju fäbodar i Fjällnäs i yngre stenåldern. Och i bronsåldern hade de fäbod med kornodling i Fjällnäs. Och det är väldigt nära den där leden som stenåldersjägarna gick. De gick Gördalen från Trondheim upp förbi Ursjön i Bräcke och så bort till Sånfjället, det heter Bölberge. Där är en stenåldersbosättning.
Så det är fantastiskt. Och det är 9-10 tusen år sedan. Det är ett sätt att leva. Jag råkar glada människor. Jag mjölkar helt automatiskt. Byter fantomen om. Jag säger ja då ibland. Mesta fysiska är ju hörselen. Ja, sen är man hög i skogen. Då har jag tänkt på det. Om man har haft den mobilen då. Man hade aldrig haft tid att svara. Det skulle aldrig ha gått. Men du vet, sen man har huggit i trä. Det var direkt det nästa. Herregud. Men det var... Ja, då. Är de hungriga? Ja, nu är de bultna i änden då. Ja. Det här är lilla Heidun. Det är första gången man får killing. Ja, och det gick bra. Det kan ju vara svårt ibland. Med människor. Mm. Och där syns inte så med henne, men hon var liten och såg man hjärtat där. Men det kom en natt i. Så han. Jag slår min fäbord. Och tar ner. Och Fyrdal. Och så är han nya nu. Fyra fäbodar slår jag. Håller dem i trim då. Han skuldtork här då. Då var det en turist som sa att de skulle vara fyrkantig och hög. Så då gjorde jag så då. Han är fyrkantig men hög, ja lite hög än ju. Men den har gått bra. Det må jag säga. Ja, du var då du. Ja? Ska du vara då när du? Ja. Men jag har ju inte varit ensam i slåten. Vidar, min bror, där har ju hjälpt mig mycket. Men han finns ju inte längre nu. Ja, min älskling är här. Pippa dig. Ja, jag ska prata om
som Naturskyddsföreningen. De har ju ett naturskyddsverk som regerar Sverige, tycker jag. Men LRF har inget sånt här verk. Och Jordbruksverket är ju nästan bara ett EU. Vad ska man ha en räkning, eller man ska säga. Så jag tycker det borde finnas ett sånt här verk för LRF också, eller för livsmedel i landet. Det är ju, det är lite konstigt. Och så är det ju med här med övertagande av fastigheter. Det finns ju nästan ingen som kan betala till exempel 85% av taxeringsvärdet om man ska leva på avkastningen av gården. Eller också blir det typ Akelius som äger gårdarna. Och det är inte så trevligt. Ja, han kan ju ha arrendatorer där förstås. Eller också blir de tom. Det är två frågor jag tänkte på. Ja, jag kommer inte ihåg alla motionen. Nej, men det är ju en kanal för oss bynder. Och försöka påverka NLRF då. Jag säger ju mig i Fäboföreningen. Ja, de kämpar på, de är duktiga må jag säga. Och så är det en annan grej på det här jordbruksverket. Det är att komjölk får man liksom ersättning för. En extra ersättning då. Men inte för getmjölk. Och jag har skrivit många gånger. Jag sätter upp getmjölken, men jag delar ju det då. Men den är inte stödberättigad. Så det är lite diskriminering mot en getbonde. Åh, herregud vad jag klagar. Ja. Har du film hela tiden? Nej. Ja. Vi köpte ju Pudjas mejeri i Linsel. Och sen då var det, hade han gjort ostformar av avloppsrör. Och så gjorde vi ost och så kom en kund och så frågade han, gör ni ost i avloppsrör, sa han. Ja, vi har köpt dem begagnade. Så ju. Så det har varit ju himla roligt. Begagnade avlopp, så vill vi inte. Oj, oj, oj. Ja, men nu kommer kompis. Nu kommer kompis. Ja. Ja, nu kan vi. Äntligen. Ja, äntligen. Ja. Ja, kom nu då. Ja, kom nu då. Nu kommer.
Det tar lite längre tid innan en ko ger ner mjölken än en get. Ja, det här är min mjölkvinna. Så här jobbar jag när jag mjölkar. Klöjer mig i hovedet.